Ja, som sagt, jag heter alltså Karin Johansson Mex och jag är ny föreståndare här på Medea. Det är jag sedan maj månad. Och jag tillsammans med Jonas här, vi tänkte, som är professor här på Malmö högskola, och Jonas kommer presentera sig själv lite mer ordentligt. Vi tänkte lite mer gå in och berätta på djupet, hur jobbar man med till exempel då med Medea som en forskningsinstans. Hur kan man närma sig ett samarbete med högskolan? Hur brukar det gå till? Och vi tänkte också visa en del konkreta exempel på vad vi har gjort. Det är den ena biten vi tänkte göra. Den andra biten är att vi tänkte bara lite berätta för er vad gör vi just nu och vad har vi på gång just nu? För jag tror att alla ni som känner till Medea och har följt lite processen vet att vi jobbar ganska komplext. Vi jobbar med många olika nivåer samtidigt. Och det kan göra att man ibland kanske kan uppleva att det är lite svårt att definiera vad är Medea eller vad gör Medea? Hur funkar det, så att säga? Och vi hoppas också att det här ska bli en liten grund för ett samtal mellan oss emellan, så att säga. Så att ni är jättevälkomna att liksom bryta in eller fråga eller ställa uttrycka era funderingar eller tankar på något sätt. Det tycker vi bara är jättetrevligt om ni har lust att göra. Men det första jag kan berätta då, det är att för att förtydliga, vad är Medea? Vad gör Medea? Så är det så här att den samlande liksom funktionen för Medea, eller samlade tematiken för Medea, det är att vi jobbar med kallas ny media eller digital media, kan man säga. Men vi brukar använda ett begrepp som kanske inte är helt vanligt, men vi brukar använda oss av begreppet kollaborativa medier. Och det begreppet, det handlar egentligen om att när vi jobbar med de här digitala nya medierna, så är vi intresserade av själva relationen mellan den som gör tjänsten eller produkten eller processen och de som är slutanvändarna. Och att det baserar sig på liksom själva interaktionen mellan de två processerna. Därför att vi menar på att ska man jobba seriöst med hur den här kommunikationen ska kunna nå fram, så måste man ha med slutanvändaren hela tiden. Så att det bygger väldigt mycket på en dualistisk funktion. Så att det är liksom fokusområdet för vad vi håller på med. Men då är ju frågan, det här området vet vi ju allihop att det är enormt idag. Och möjligheterna där det här går in är ju oändliga, så att säga. Kommunikation genom mobiltelefoni eller tjänster som kan komma genom internet. Alltså det kan gå in i så gott som alla olika områden. Och då är det så här att de fokusområden som vi väljer att jobba med just nu, det är alltså digital media, kollaborativa medier och det är tre jag ska förklara för er. Och det som vi kallar det för material media. Och det bygger helt enkelt på hela tanken, det som en del av er kanske känner till, hela begreppet Internet of Things. Det vill säga att det finns en vision som bland annat Ericsson brukar gå ut med, och det är att man brukar säga att år 2020 så kommer det finnas 50 miljarder uppkopplade sensorer och objekt runt omkring i våran värld. Det vill säga att man kan till exempel sätta en sensor på sin senila mammas kylskåp. Och då är det så att om inte hon har öppnat sitt kylskåp på 20 timmar, så kan man ju misstänka att någonting är fel, och då kan det gå ett larm till ens mobiltelefon som säger att ring din mamma och kolla av hur hon mår. Det här är ett exempel på hur det skulle kunna användas. Men vad man tänker och vad man tror om det här området med just sensorer som finns i vårt samhälle, antingen de mest berömda och kanske lite fåniga exemplen, det är det här de uppkopplade kylskåpen som talar om för att ja, mjölken är slut. Men, och de kan man nästan lite kanske ibland skratta åt. Men vad man tänker sig, det är ju att man kan använda sensorer
sensorer för att effektivisera jättemycket i vårt samhälle. Till exempel trafiksystem, alltså om det blir trafikstockningar, att man kan mäta av, man kan mäta utsläpp, man kan mäta energitillgång etc. Och alla, hela det här området kan egentligen då bli ganska stort. Och EU då själva, de tror inte på 50 miljarder uppkopplade deviser, de tror på 16 miljarder uppkopplade deviser. Och det är ju ändå ganska många, om man säger så. Så det här är ett område där vi på Medea jobbar just nu med att titta på vad, hur gör man de här systemen som eventuellt utvecklas faktiskt fungerande för slutanvändaren? Hur blir de kommunikativa? Hur kan man verkligen liksom få produkter som kan användas av folk som inte är utbildade systemtekniker? Alltså det här är själva målsättningen för vad Medea kommer att jobba med. Det är den kommunikativa aspekten av detta, liksom hur det ska nå slutanvändaren. Så det här är ett område och här gör vi just nu ett jättestort arbete därför att vi har gått in med stor forskningsansökan på det. Så att vi kommer att prata lite mer om det. Jonas kommer att prata lite mer om det i slutet. Så det här är en aspekt som bygger på arbetet som vi har gjort här på Medea. Bland annat så är det att forskare här på Medea har redan gjort en del forskning runt hårdvara och mjukvara kopplat till det här. Och framförallt det mest berömda, er som är lite intresserade av det här området, det mest berömda exemplet är något som kallas för Arduino. Som är ett open source hårdvara som man då kan använda för att connecta sina objekt. Och få dem att kunna kommunicera externt och ta emot information externt. Så att det här är ett område som vi arbetar med på Medea och kommer att göra, om våra ansökningar går igenom, mycket, mycket mer framöver. Det andra området som vi jobbar med, det är social hållbarhet. Det vill säga, hur kan digital media, ny media, användas för att kunna skapa bättre social hållbarhet? Vad kan det vara för tjänster för att vi ska kunna bli duktigare på det här? Vad gäller hållbar miljö, hållbara frågor vad gäller demokrati, integration, den typen av processer. Och där jobbar vi väldigt mycket med något som kallas för ett living lab som kallas för kvarteret. Som gör jättemycket arbete framförallt ute i Malmö. Och där har vi nu inlett ett större forskningsprocess för att kunna satsa lite hårdare på det här området. Och målet är att få fram tjänster och produkter som verkligen kan leda till bättre social hållbarhet utifrån digital media. Det sista området, det är det området som kanske man oftast, kanske ibland brukar tänka på när man tänker på digital media. Och det är då kulturproduktion. Det vill säga, inom det här området så ligger ju hela den här sektorn som handlar om film och tv och dataspel, konvergensen av detta upp mot digitala medier. Hur kan de nya produkterna för kommunikation se ut? Så att det här är ett annat område som vi har ett annat Living Labs här på Medea som kallas för Living Labs-scenen arbetar med. Och vad Living Lab-scenen tittar på, det är dels så jobbar man med det här utifrån filmiskt perspektiv. Och det största och främsta exemplet på detta, det är till exempel Granny's Dancing on the Table. Jag vet inte om ni känner till det, men det är ett stort, det kallas för crossmedialt, transmedialt projekt som nu drivs i Malmö. Och där forskarna från Medea har varit inne och tittat på, okej, hur kan ni arbeta för att den här produkten eller projektet ska kunna nå ut så mycket som möjligt och göra det på multipla plattformar, det vill säga både då på internet och det genom mobiltelefoni, användas av sociala medier och på något sätt nå det bästa genomslaget för vad det är man gör. Man jobbar också faktiskt delvis med events, så att det är liksom en transmedial värld som går utanför bara så att säga filmen. Vad man också gör inom ramen för det här projektdelen, det är att man jobbar och tittar på hur kan man förstärka musikupplevelsen och konsertupplevelsen genom digitala medier när man är på plats på en konsert till exempel. Hur kan man jobba med att bilder som tas under själva eventet kan så att säga streamas ut och användas utav de som gör själva konserten.
Så att det är överhuvudtaget titta på hur kan digitala medier förstärka konsertupplevelsen. Och sen finns det en annan aspekt där vi tittar på hur, det här, hur digitala medier kan förstärka litteratur. Alltså hur kan man presentera litteratur online? Hur kan man göra intressanta presentationer utav till exempel dikt eller ja, generellt litteratur, men göra det online. Så det här är de olika tre områdena som vi jobbar med. Och det gör ju att när man tittar på media utifrån så kan det upplevas som att vi jobbar på massa olika nivåer samtidigt. Och det gör vi, men fokusområdet är just digital media. Och vårt mål är ju också att titta på hur de här olika i sin tur kan korsbefrukta varandra. För det finns jättemycket som när man jobbar med till exempel presentation utav produkter online som är liksom relaterade till liksom rörlig media som skulle kunna användas när man ska titta på hur kan man kommunicera effektivt de här komplexa systemen som ryms bakom material media till exempel. Så att det här, nu har jag gett er grundbasen för vad det är vi håller på med. Och då är frågan då, hur jobbar vi sen med och i samarbete med bolag? För det kan man säga generellt, så gott som allting eller egentligen allt som görs på Modea görs i samarbete med externa bolag. Och det är en av ambitionerna med Modea, det är att vi inte ska sitta här själva och komma på saker och ting och utveckla saker, utan allting vi gör vill vi göra i samarbete med externa bolag eller externa grupper eller institutioner, folk som har ett behov så att säga. Och vi brukar kalla det för samproduktion. Jag vet att det finns en del filmare här i gruppen. Och jag vet att samproduktion är ett lite annat begrepp inom ramen för filmsektorn. När vi säger samproduktion så handlar det helt enkelt om samarbete mellan olika instanser. Det vill säga mellan bolag, institutioner och forskningen. Så med det sagt så ska jag lämna över till Jonas. Som får berätta lite mer om hur det här går till och vad vi har gjort och hur man gör och så. Tack. Ja. Jonas Lövgren heter jag och jag arbetar som forskningschef här vid Medea. Och det jag tänkte göra idag var att helt enkelt berätta ett par små historier om samproduktionsprojekt och peka på lite grann vad jag tycker utmärker dessa historier, vad jag tycker utmärker samproduktion och lite grann vilka utmaningar som jag har sett som de viktigaste. Jag ska försöka hålla mig någorlunda distanserad så att jag inte pratar för mycket om forskarens utmaningar, för det är ganska internt och det är nog inte många här som har intresse av det. Utan istället försöka titta på det lite mer objektivt, om det nu finns något sånt. Men först alltså ett par exempel. För ganska exakt 10 år sedan så pratade jag med Sveriges Television om de nya medierna, de kollaborativa medierna, vad det nu skulle innebära för tv-produktion och broadcast industrin, om ni så vill. De hade vid den här tiden två huvudsakliga utmaningar, kan man säga. Den ena var att förvisso hade de högst trovärdighet av alla massmedier, men på samma gång så upplevdes de som inte kanske riktigt relevanta för yngre tittare, yngre publiker. Och det såg de ju som ett bekymmer naturligtvis. Det andra de hade som en stor utmaning var att de var tvungna att fundera över hur deras public service-uppdrag skulle tolkas i en omvärld som inte längre bestod av att ett fåtal producenter tillrättalägger innehåll och budskap och sen skickar ut till en stor publik. Utan där folk istället är med på olika sätt och skapar och deltar och agerar i själva medierna. Samtidigt så hade jag och mina kollegor från forskningssidan ett antal frågor som framförallt gällde
Hur kan nya slags medieplattformar, medietjänster se ut där man kombinerar de styrkor som broadcast-aktörerna har med de möjligheter som nu finns, eller då fanns för 10 år sedan, till engagemang, till deltagande, till tvåvägskommunikation? Och framförallt så hade vi också vid den här tiden en fundering kring vad de nya medierna kan innebära för yngre tonåringars aktivism. Konkret så intresserade vi oss för de 13-17-åringar som verkligen vill förändra världen på ett eller annat sätt. Men som inte har lyckan att bo i Stockholm eller Göteborg eller Malmö, där det finns tillräckligt många andra för att de ska kunna träffas och bilda en liten aktionsgrupp och kanske gå med i en aktivistförening och känna en slags tillhörighet. Utan som kanske sitter på landsorten i södra Sverige någonstans längs stambanan där de är den enda i sin skola eller i sin by som bryr sig. Som ni ser, ganska olika intressen hos SVT och hos oss. Men det roliga var att utifrån dessa ganska olika intressen kunde vi formulera ett gemensamt projekt med ett gemensamt mål som vi delade fullt ut och som vi engagerade oss för att försöka realisera. Det målet var att skapa en kommunikationsplattform där TV kombineras med interaktiv kommunikation för att just ge den här gruppen av unga aktivister en plattform där de kan mötas, där de kan planera olika former av aktioner, där de kan påverka opinionen och på sikt nå ut med sina budskap och idéer i den stora offentliga debatten. Det var målet. Genomförandet bestod i att vi satte upp en designprocess tillsammans med mellan 25 och 30 ungdomar från i huvudsak södra Sverige, som under 1,5 års tid arbetade med hur ska en sån här plattform kunna se ut, hur ska den kunna funka, hur ska den kunna drivas uthålligt, hur ska den kunna bygga det här engagemanget. Väldigt kort, idén blev att kombinera en 3D-värld online med veckovisa tv-sändningar i ungdomsblocket torsdagar 6:15, som skulle arbeta med den här 3D-världen som sin journalistiska bana. Journalisterna skulle alltså arbeta där inne online, intervjua folk, genomföra hearings, ta reda på saker, hitta nya grejer, rapportera dem i tv. Och på så sätt skulle vi skapa en spiral där en liten grupp aktiva, engagerade människor gör någonting som når ut till en publik på 250 000, där i alla fall en handfull varje vecka tilltalas av det som händer tillräckligt mycket för att gå in och engagera sig i den här plattformen, och på så sätt skulle vi kunna få en växande struktur. Allt detta skulle rullas ut genom en serie av trailers också i ungdomstv med hänsyn till den räckvidd som fanns där då. Det här lanserades i september 2003. Det växte i stort sett enligt planerna och sen stängdes det tyvärr vid årsskiftet eftersom SVT fick förändrade budgetförutsättningar. Så i den meningen var det väl ett fiasko, men i en annan mening så var det en stor framgång därför att vi kunde visa att den här ansatsen faktiskt tycktes fungera. Ett exempel på samproduktion. Ett annat exempel, väldigt kort. Projekt som pågår nu. Där vi arbetar tillsammans med ett bolag som heter Sigma Kudos, som sysslar med det de kallar informationslogistik och bland annat med produktinformation, handböcker, användarmanualer och annat sånt. Inom detta området så är det så att branschen har ägnat sig 20 år åt att finslipa metoderna och teknikerna för att skriva
centralt producera riktigt bra användarinformation om hur man hanterar till exempel konsumentprodukter. Men samtidigt så har världen vänts upp och ner där utanför. På så sätt att folk hittar den informationen idag på helt andra sätt. Jag tror att om ni själva tänker efter så kan ni säkert se att när man behöver svar på någon fråga som rör någon konsumentprodukt så inte går man och letar upp bruksanvisningen utan istället så slår man in en fråga i Google. Hamnar på ett forum, letar lite grann, hittar 3 eller 4 helt aktuella, helt trovärdiga, helt auktoritära svar som tycks lösa ens problem och som inte har minsta lilla samband med företaget som har utvecklat produkten. Innehållet produceras i större utsträckning av folk utanför. Ett klockrent exempel skulle jag säga på hur de kollaborativa medierna helt har förändrat spelplanen för ett, i det här fallet då ett företag som är byggt utifrån en annan mediestruktur. Tillsammans med det här företaget så jobbar vi med just den frågan. Och vi jobbar med den på i stort sett alla nivåer. Det handlar om hur de ska strukturera sig, vilka slags erbjudanden de måste kunna ge, vilka slags positioner och roller de ska kunna ta i ett affärssammanhang där de kan utnyttja sina kompetenser på nya sätt. Hela vägen ner till den rent tekniska nivån där vi tillsammans bygger en plattform som ska användas för att bättre kunna kombinera produktion och konsumtion av den här typen av information. Samma sak här, och jag hoppas att ni kan se likheterna mellan de här två exemplen. Företaget har en uppsättning mål eller syften med att arbeta med oss. Vi forskarna har en helt annan uppsättning syften eller mål. Vi kan ändå jobba tillsammans och det kan vi därför att vi definierar ett gemensamt projekt. Någonting vi båda ser som en möjlighet att uppfylla våra respektive mål trots att de målen då är relativt olika. Det är för mig samproduktionens anatomi. Det är så samproduktionen ska sättas upp om det ska funka. Det låter ju helt banalt. Jag kan höra det själv när jag säger det, men självklart måste det vara så. Men det finns också rätt så gott om exempel på där man har försökt samverka mellan högskola och näringsliv där man inte har tänkt på det sättet. Och min känsla är väl att det har funkat mindre väl, i alla fall vissa gånger. En sak med de här två exemplen är också att de handlar om en rätt så enkel struktur. Vi har forskarna här, vi har ett större företag, en större extern aktör som har någon form av strategiska behov, strategiska mål. Men det är minst lika vanligt att man jobbar med en mer komplex struktur, med en mer sammansatt grupp. Ett stort företag, kanske 3 startups, 2 NGO:er och en grupp godtyckliga aktivister som kommer in ifrån kvarteret bredvid. Som tillsammans med forskare vill uträtta något, vill komma någonstans. Och den formen som vi där har utvecklat eller finslipat, det är den som kallas för Living Labs. Vad det betyder väldigt enkelt uttryckt är en slags öppet laboratorium, en slags öppen yta för experiment inom ett visst område där folk går in med föresatsen att nu polar vi våra kompetenser, våra kontakter, våra idéer. Vi ställer dem till labbets förfogande och sen jobbar vi tillsammans och hoppas att vi kommer längre tillsammans än vad vi hade gjort var och en för sig. Och vi gör det var och en med en kombination av det här att dela med sig, att bidra, att ge till labbet och att hitta det som är nödvändigt för just oss, för våran organisation, för våran affär, för vårat aktivistsyfte, för våran forskningsagenda
som vi kan ta med oss ut igen och sen förvalta i våran respektive hemma, på våran respektive hemmaplan. Den dubbelheten, eller det dubbla greppet, det måste alltid finnas för att samproduktion ska kunna fungera. Man måste alltid ha den här känslan av att, ja, men å ena sidan så bidrar jag. Jag ställer upp på den här gruppens eller det här projektets eller det här labbets mål och bidrar med det jag har. Å andra sidan så måste man alltid göra det därför att jag ser värde för mig i att engagera mig. Jag ser värde för min organisation. Det är det enda sättet, tror jag, att få det långsiktigt hållbart. Annars så bygger det bara på ren altruism eller ren godhet. Och det är kanske kul under en pilotperiod, men det är sällan hållbart i längden. Så, något lite om samproduktion och lite om samproduktionens karaktär. Avslutningsvis ett par funderingar eller par reflektioner kring vad jag tycker verkar vara det svåraste, den största utmaningen. Det är två saker som jag ser gång efter gång i såna här projekt. Det ena handlar om tidshorisonter, olika tidshorisonter, olika föreställningar om när ska nu detta kunna nyttiggöras. Vad är det för slags perspektiv vi jobbar med? Är det nästa generations produkter? Eller är det 5-10 år in i framtiden? Där finns en grundläggande asymmetri som handlar om att forskare överlag är mindre intresserade av nästa generations produkter som bara innebär små förbättringar av de produkter som redan finns idag, och mer intresserade av längre tidsperspektiv. Medans företag, speciellt kanske inom produktsektorerna, tenderar att vara mest intresserade av mer omedelbara förbättringar, omedelbart användbara idéer, sånt som kan komma till marknaden snabbare, helt enkelt. Det här kallar jag för en utmaning därför att jag ser det inte som någonting som har en enkel lösning. Det är inte så att, ja, det här är ett nybörjarproblem, men det kan man komma förbi på det här sättet och sen är allting frid och fröjd. Utan det här är en slags grundläggande motsättning, en slags grundläggande förhållande i den här typen av konstellationer. Men det finns ändå en del erfarenheter som kan vara värda att delge, som handlar om hur man försöker hantera den här motsättningen. Ett sätt att hantera den på är att forskarna kan, i alla fall vissa gånger, se såna här inkrementella nästa generationsprojekt som investeringar eller som fallstudier inom ramen för en större frågeställning. Om man tänker som forskare att det handlar om att skapa någon form av transformation, så kan man också tänka att den transformationen måste börja med ett steg. Och det är det steget som vi kanske gör tillsammans först och som kan för företagens del omsättas i något som går att ta till marknaden relativt snabbt. Men för forskaren så är det då inte just det resultatet som är något att skriva en bok om, utan det är den delen sedd som ett första steg i en mer långsiktig förändringsprocess som har ett lite längre tidsperspektiv. Från företagens sida så kan man komma lite mer bekvämt till problemet om man tänker sig att det här är inte produktutveckling utan det är FoU. Det är en väldigt banal observation, men den är värd att göra ändå. I många företag så är skillnaden relativt stor mellan kraven som ställs på produktutveckling och kraven som ställs på FoU. FoU, kan du förtydliga vad det är för de som inte vet? Forskning och utveckling, R&D. Många större företag har ju dedicerade budgetar och avdelningar som inte ska arbeta med nästa generations produkter utan som ska ha lite längre framförhållning. Och de kallas ofta för FoU-avdelningar. Den andra stora utmaningen som jag
tycker kommer gång efter gång, det är den som handlar om IP, intellectual property. Alltså kunskap, idéer, sånt som man i affärsvärlden ofta kanske betraktar som konkurrensfördel, patenterbart, affärskritiskt på ett eller annat sätt. Idéer till nya produkter, viktiga insikter som kan påverka hur företaget agerar på ett eller tre års sikt. Här finns det en väldigt grundläggande motsättning som handlar om att forskarna jobbar definitionsmässigt med öppna resultat, med delad kunskap. Hela forskarnas meritstruktur bygger på att de delar och det som kallas publicerar sina resultat. Det är faktiskt så att inom akademin så mäts man nästan enbart efter hur många saker man har publicerat, hur lång meritförteckning man har. Och den meritförteckningen är inte vad har jag gjort, var har jag jobbat, utan det är vilka artiklar och böcker har jag skrivit. Det låter hur löjligt som helst, men det är faktiskt så. Det betyder att forskarna är i grunden drivna av viljan att när man har nått ett resultat så ska det publiceras och delas med andra forskare och andra intresserade. Det är det vi gör. Det är vårt jobb. Att framställa sån kunskap och lägga den till det här stora kunskapsbygget som forskarna runt om i världen håller på med inom till exempel området kollaborativa medier. Det är en väldigt vacker föreställning på ett sätt. Men den är också ganska svår att förhålla sig till i en företagskultur där man är van att tänka att saker och ting är hemliga, att saker och ting utgör konkurrensfördelar, att saker och ting ska patenteras. Och min erfarenhet är att just den frågan ofta leder till en ganska lång process av, ska vi kalla det tillvänjning eller att lära känna varann, lära sig lita på varann, lära sig förstå att det finns en plats i mitten där de här två ofta kan förenas. Och några nyckelord här, jag kan inte säga att jag har någon patentlösning eller någon metod för hur man ska hantera det här. Men några nyckelord som jag ser det är, för det första, idéer är billigt. Idéer är inte värt en spänn i sig själva. Går man omkring och tror att idéer är värt något bara för att de finns på en post-it-lapp, då ska man nog gå hem och tänka en gång till. Det är nämligen hur lätt som helst att ta en grupp människor. Det skulle kunna vara er, det skulle kunna vara en grupp förstaårsstudenter, det skulle kunna vara en grupp pensionärer på ett ålderdomshem och lära dem metoder som sätter dem i stånd att generera över 100 idéer på 10 minuter. Jag skulle kunna göra det här och nu med er. Det är hur lätt som helst. Mängden idéer och idéernas innehåll i sig är inte värd någonting. Det som är värt någonting skulle jag påstå, det är två andra saker. Dels förmågan att värdera, att bedöma, att hitta vilka som är utvecklingsbara. Och dels förmågan att ta dem vidare. Att göra någonting med dem. Tittar man noga så ska man finna att nästan allting som idag talas om som nya konkurrenskraftiga affärskritiska idéer inom exempelvis medieområdet publicerades för 10 år sedan på vetenskapliga konferenser. Jag har hur många exempel som helst på saker som lanserades 2008, 2009, 2010 som sprillans nya game-changing produkter, bla bla bla, fantastiska nya idéer som jag helt enkelt kan gå tillbaka och peka till konferensen ACM Multimedia 2001 och säga, ja, här var den 2002, här var den 2004, här var den 2 gånger. Det är inte så jävla märkvärdigt med idéer. Det märkvärdiga är att kunna ta dem vidare. Och den färdigheten är ju ingenting som man säljer bort genom att man publicerar en idé. Det andra som är kopplat till det första, det är begreppet first mover advantage. Jag har ingen aning om vad det heter på svenska. Men det handlar om att är man med i processen och skapar något nytt,
en idé, en riktning, en tanke, en möjlighet, då har man ett försteg. Dels har man ett försteg väldigt konkret i termer av att ja, men de andra som skulle kunna nyttiggöra den här idén ekonomiskt, de känner inte till den än. De kommer inte känna till den förrän om 4 eller 6 månader när forskarna har fått publicera sitt konferenspaper eller när de har hållit sitt föredrag. Där har vi en tidsfönster som kan vara tillräckligt i många fall. Men det allra viktigaste är att de som har varit med och arbetat fram den idén, de har också hela bakgrunden. De har hela grunden. De har farten och riktningen redan. Medan någon annan aktör som ska försöka plocka idén härifrån och göra något med den har en startsträcka som är ofta betydande. Så att tidsluckan är faktiskt större, ja. Det är jätteintressant det du säger, men om man ser på det ur näringslivsperspektiv där man som first mover ofta har ofantligt mycket högre kostnader än den som kommer bakom, då har du en motsättning till det du säger, därför att då är det väldigt lätt att bli omsprungen av tåan, därför att du har inte kapitalet att hela tiden gå och bryta nytt. Nej, nej, det köper jag fullständigt, men då pratar vi inte innovationsdriven affär, utan då pratar vi andra plats. Vad kan vi kalla det då? De som mjölkar. Ja. De som mjölkar pionjärernas arbete. Exakt. Genom att ta det till en större marknad eller tillverka det mer kostnadseffektivt eller sälja det billigare. Eller packa in det på ett nytt sätt. Ja. Men man kan ju ha samma erbjudande. Självklart. Självklart. Och det respekterar jag. Men det hör inte riktigt till den här diskussionen, vill jag påstå. Det jag talar om nu, det är de här innovationsdrivna processerna, de här first movers, de här pionjär försöken. Och det är i det sammanhanget som man ofta möter, som jag ofta möter föreställningen att ja, men det här måste hållas hemligt, det här måste patenteras därför att det är våran konkurrensfördel. Och det jag vill säga är helt enkelt att jag tror inte är så. Jag tror det är andra saker som avgör om man lyckas utifrån det läget eller inte. Sen har du helt rätt, men det är en annan diskussion. Det är massmarknadseffekterna som kommer efter innovationsdrivna affärsprocesserna. Som jag ser det i alla fall. Vad bra med en fråga där förresten. För jag hade verkligen inte tänkt prata längre. Så har ni fler frågor eller kommentarer så... Jag tänkte bara lite avrunda. Men hur går det till då? Alltså hur gör man? Om det nu är så att ni har en jättebra idé. Ni känner att det här skulle jag verkligen vilja ha med DS forskares input på. Så kan man ju tänka så här att... som det brukar gå till när vi inleder samarbeten med olika bolag eller grupper eller personer eller Malmö kommun eller vad det nu är, då funkar det så att antingen så är det så att vi har en egen idé, alltså antingen då kanske kopplat till material media eller social hållbarhet eller kulturproduktion, där vi känner att här vill vi verkligen driva fram en process, det här är vi jättenyfikna på, och då var det ju otroligt bra att prata med just de här filmarna eller just de här som sitter på gatukontoret här och jobbar med det här, eller Peab eller Eon eller vilka bolag det än skulle kunna vara som skulle kunna vara intressanta, och då tar vi kontakten och säger, är ni intresserade av att vara med, därför att vi har den här visionen och vi vill undersöka det här, är det spännande för er. Så att det är ett sätt som det kan gå till på. Ett annat sätt som det kan gå till på är att man vänder på kuttingen helt enkelt. Det vill säga att det kommer faktiskt ganska ofta folk till oss och säger så här, jag har en idé här, eller vi har en vision, eller vi har en tanke om att vi skulle vilja undersöka det här. Kan ni vara med? Och då är det jättevanligt att vi faktiskt säger att jo, men det kan vi. Vi kan integrera det på det här sättet. Antingen kan vi lägga in det som ett rent en del av ett större forskningsprojekt. Därför att det som är viktigt för er att komma ihåg när ni tar kontakten med oss, det är att vill ni göra ett längre långsiktigt arbete som ni känner att det här liksom vill vi verkligen fördjupa oss i, då förutsätter det att vi lägger in det i en forskningsansökan. Det är lite så här att man kan jämföra med det lite med en fri teatergrupp eller någon slags fri kulturutövare. Det är för att vi har liksom inte en penningasäck där vi bara kan plocka massvis med pengar ifrån här från universitetet och sen säger vi att men det gör vi. Vi har lust att göra det här. Utan vad vi måste göra är att vi måste titta på vad har vi för idéer, vad har vi för utvecklingspotential, och sedan så får vi paketera det här till rena ansökningar och sen får vi gå fram med de ansökningarna
ansökningarna till Vinnova, till KK-stiftelsen, till möjligtvis EU-instanser etc. Och det är så vi skaffar pengarna till forskning. Det här är viktigt för er att komma ihåg. Därför att det gör att vill ni ha liksom ett samarbete som är långsiktigt med det, så måste ni i så fall vara ute i ganska god tid. Därför att det tar tid att göra den här typen av ansökningsprocesser. Det tar tid att skriva fram någonting. Det tar tid att definiera upp vad är riktningen och sen få pengarna. Så att det vill man liksom ha större projekt tillsammans med det, så måste man liksom vara ganska långt ute och man får tänka så här, okej, vi inleder diskussionerna nu och sen kommer forskningen gå igång, låt säga om ett halvår. Vilket till exempel nu, vi lämnade precis en jättestor ansökan kopplad till Material Media, den ligger på 36 miljoner. Vi har 36 miljoner med oss i motfinansiering från bolag, bland annat för IBM här i salen. Här har vi en representant, det finns en till här någonstans. Men vi har också Sony Ericsson med oss och vi har Telia Sonera, vi har Sigma Kudos, vi har Epsilon. Och de har alla sagt, vi vill vara med i det här forskningsprojektet och nu har vi gemensamt gått in till en ansökan till KK-stiftelsen och förhoppningsvis går det här projektet igång i januari. Nu sitter jag med en vision tillsammans med Erling som är en av våra forskare som sitter där nere och vi vill jättegärna dra igång ett större forskningsprojekt runt just cross-media, transmedia, det vill säga hur tv-produktion, film och dataspel så att säga integreras och hitta nya vad ska man säga, presentationsformer och nya sätt att nå sina slutanvändare som lite bygger på det här projektet som Jonas pratade om. För det exemplet som han hade med de här ungdomsprojektet med avatars och online community jobbar så gott som varenda broadcast med runt omkring nu i Europa. Och vi vill gärna kunna göra ett forskningsprojekt runt omkring de här frågorna. Det är vår ambition. Vi vet inte om vi kan komma dit därför att det bygger på om vi hittar pengar. Så det är viktigt för er att veta om att vill man ha större processer så måste man ha lång tid på sig. Men man kan också komma till oss och säga så här, ja, men vi har en liten grej här. Skulle vi kunna göra det i samarbete? Passar det med vad vi gör? Och har vi lite extra pengar över så kan vi kanske faktiskt gå in och satsa på att göra det. Så att det är liksom inte, även om man inte har de stora grandiosa visionerna så kan man ändå alltid ta en diskussion med oss. Och vi vill vara öppna därför att vi vet att det vi ska göra måste basera sig på krafter och energier och viljor hos befintligt folk, bransch, bolag eller instanser, individer som finns runt omkring oss i samhället. Så att det är liksom viktigt för er att ha med er när ni ska närma er oss. Och vi vill gärna att ni närmar er oss. Vi har inte alls någonting emot det. Vi är jätteöppna för det. Vi tycker det är fantastiskt trevligt för att vi vet att det finns oändligt mycket fantastiskt bra idéer, energier, viljor där ute som vi någonstans ska jobba tillsammans med. Så det är liksom essensen för det hela. Och som sagt, social hållbarhet är ett annat område och där jobbar vi också just nu med att titta på större forskningsansökningar. Så att rent generellt, ta gärna en diskussion med oss, för det är vi absolut öppna med. Och om man då ska ta en diskussion ska man antingen prata med mig, man kan prata med Jonas, men man kan också prata med Alf, den är Sean Thielemannen som sitter här. Alf är nämligen vår affärsutvecklare, men jobbar också väldigt mycket med kontakten externt ut mot bolag. Så att någon av oss kan man liksom vända sig till, eller någon annan av forskarna generellt på Medea och ta diskussionen, hur skulle vi kunna göra någonting tillsammans? Och så tar vi en kopp kaffe och diskuterar det. Och så får man se vad det leder till, helt enkelt. Så det var väl lite how to. En annan how to kan jag säga, det är ju också att vi kommer att försöka vara lite mer öppna med vad vi gör här. Så vi kommer att göra bland annat en serie som vi kallar för how to, faktiskt. Där vi kommer att göra en del nedslag, för vi har en del forskare som är jätteduktiga på olika saker. Vi kommer att ha en how to om Creative Commons. Vi har en tjej här på Medea som är en wizard på allt vad gäller hur man använder sig av Creative Commons. Runt omkring i tv, det finns ett antal tv-stationer i hela Europa som har släppt sina arkiv gratis. De ligger online, man kan bara plocka ner materialet, du kan använda dem i dina dokumentärfilmer, i dina tv-produktioner eller i dina kommersiella produktioner. Det viktiga är bara att du tydliggör att det är Creative Commons Goods. Och vi kommer att ha en session som handlar om hur du hittar materialet, hur du får tag på det, kan få ner det på liksom, bra kvalitet och hur du kan använda det av det. Vi kommer att göra en annan som heter om augmented reality, det vill säga hur man kan göra augmented reality-projekt där man liksom jobbar med mobiltelefonin och kan... Jag ska inte ens gå in på... Eller nyfikna på augmented reality, ska ni prata med Erling, han sitter där. Men det är också sådana här
konkret how to. En annan sån how to, eller relaterad lite, är att vi ska göra nu den 28 oktober har vi ett fantastiskt besök med 10 utav de mest prominenta transmediaproducenterna som finns faktiskt i Europa, och det kommer även folk från USA. Så att bland annat är det Frank Boyd som kommer från Crossover ifrån England. Han har också ligger bakom BBC Innovation Lab. Han kommer tillsammans med Matt Costello. Matt Costello, han är en av transmediaproducenterna som ligger bakom Pirates of the Caribbean. Han har också gjort massa prisbelönta transmediadataspel. Så att det är också en jättespännande person. En annan som är med i det här gänget är Nuno Bernardes. Nuno Bernardes gjorde en tv-produktion som kallas Sophie's Diary. Som gjordes precis på samma sätt som det Jonas pratar om. Det vill säga online community, den producerades specifikt för det webb och den hittade användare genom sociala medier, och den fick en enorm publiksuccé. Den hade sitt säte först i Portugal. Sen köpte BBC hela konceptet, och nu har Kina köpt hela konceptet för Sophie's Diary för att kunna liksom lansera online till sina. Framförallt är tonårsgrupperna som är intressanta för just Sophie's Diary. Så att hela den här, det kommer vara en hel dag den 28 oktober som handlar just om nytt berättande genom transmediala kommunikationsformer. Och vi har lite information om att det ligger en, för er som är intresserade av det här, så ligger det ett utskrift på där alla experterna är presenterade. Jag har bara nämnt 3 av dem. Det är alltså ett formidabelt gäng som kommer. Och vad som är intressant med det här är att vi vill att det ska inte vara nybörjare på plats. Vi vill gärna ha folk på plats som har jobbat lite med det här. Så att man kan ställa konkreta frågor. Alltså verkligen relatera till hur i helskotta ska jag göra för att bygga en stark publikbas här med mitt projekt. Att det ska finnas en möjlighet för riktig dialog med de här experterna. Så det är inte bara att någon föreläser och så sitter alla andra och lyssnar. Men det här är ett annat sätt som man kan jobba med DEA. Det är att vi också kommer att försöka vara duktigare på att få ut våran information och få ut kunskapen som finns här in-house till alla er. Och det kommer vi göra i form av lite mera ordentliga seminarier, genomlysningar och just den här som vi kallar då för how-to-serien som ska vara väldigt så här konkret. Kom hit och lär er hur man gör när man ska producera augmented reality-projekt till exempel. Så att, ja, det var väl det vi ville säga. Är det något? Ni får jättegärna ställa frågor. Kommentera tankar, visioner, vad är era intryck och vad tänker ni och sådär, om ni vill. Någon som har någon fråga? Alla bara. Men i så fall så finns det mer kaffe. Man får gärna stanna kvar och hänga lite här. Ja, Rickard, kan inte du berätta, du som... Alla publikationer från Medea ligger online. Och vi försöker också använda webben väldigt mycket som ett verktyg där vi kan också liksom belysa inte bara våra publikationer utan andra intressanta inlägg eller sånt som liksom rör sig i det här området brukar synas på vår online-plattform. Så, sen är det så här, någonstans här så finns det en liten, man kan skriva upp sin mailadress och komma med på vårt nyhetsbrev. Vårt nyhetsbrev kommer vara mindre ett nyhetsbrev framöver. Vi kommer vara mer fokuserade på att i nyhetsbrevet så skickar vi ut events, intressanta events som händer här hos oss. Därför att vi alla vet hur extremt översköljda vi ibland blir med nyheter. Så därför har vi sagt att vi ska försöka lägga fokus på att det är just de intressanta aktiviteterna som vi bjuder in till som finns på det här nyhetsbrevet. Men som sagt, Ann-Sofie står där och skriver tror jag. Hoppas att det är på den du skriver. Det är det, kolla, vad bra. Men som sagt, det ligger där framme och det är bara att skriva på sig så kan ni hålla er uppdaterade om vad som händer här och kanske komma ner på lite andra grejer som händer. Men vi är jätteglada att ni var här. Stanna gärna, ta en macka till, lite mer juice, lite mer kaffe, häng med oss, snacka lite. Ni är jättevarmt välkomna att göra. Okej, tack.